Tjena, tjena allihopa, det är Jakob från Awesome Gaming här. Jag tycker ändå att ljudet i förra episoden blev helt okej. Så vi ska fortsätta med det, vi kanske kan höja lite dock. Sådär. Jag hoppas inte jag sitter för nära kameran heller. Jag kanske ska backa lite. Fast hellre att jag står för nära än för långt bort. Så nu ska vi alltså öppna den här dörren. It's time we paid our respects to Albion's last hero. Ja, vem är det? Nej, inte jag heller. Jag trodde jag var klar med det här spelet. Ja, som ni ser så har de liksom rivit sönder posters innan nu då. Så de, ja. Hate you. Oj. Vad mysigt det är inne. Jag skojar bara, det är helt fult och gammalt. Oj. This is your legacy. The world has been too long without a hero. Kanske det alltså. Walter, var är du? Där är du. Alltså, hur kan han komma ihåg det där? Han liksom memorerat vilken sten han ska trycka in. Oj. Och här ligger den lysande lilla saken. Den lysande saken alltså. Kolla vad ytterna kom ser ut. Hon ser helt... Ah, ja. Accept. It's mine forever. Just look at it. It's so pretty. Oj, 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 oj. Oj, achievement. Jag får ju achievement hela tiden för jag inte spelar det här spelet förut, så det blir ju så. Host, host. Ja, just det här jäkla stället. Det är alltså här, skill treeet är lite annorlunda i det här spelet. Det kommer ni få se sen, men... I guided your father in his greatest triumph. But you have an even greater destiny. Ja, hon är alltså med i tvåan. The seal awoke on your touch, as it would at no one else's. This means the fate of Albion rests on your shoulders. Before you lies the path you were born. Som ni ser, är ju, man väljer skillsen ur kistorna, så att säga. Så. Och det behöver inte alltid vara skills, det kan vara målarfärg och sånt skit också. Så. Om man är lite korkad kan man ju ta målarfärg istället för... bättre skills. Ja! Jippie! Vi har två kompisar. Ja, nu går vi genom grinden. Och så blir det så här, man får se sig själv liksom, när man utvecklas. Man får faktiskt utseendet ändras beroende på hur man beter sig. Så om man är elak så ser man elak ut. Och om man är snäll så får man väl större haka och sånt. Jag vet inte fan vad jag pratar om. Sådär, nu får vi alltså en skill. Hoppas det var en enda, för fireball kanske inte det jag helst vill använda. Ja. Kolla här. Gauntlet. Okej. Now go. Walter and Jasper will follow wherever you lead. And one day, perhaps the rest of Albion will do so too. Om de vill, de kommer fan lyssna på mig hela tiden. Nu kör vi. Boom. Som ni ser här så är det Jakob 2 som jag använder som liksom konto. Tack inte. Vad kom? Jag håller med Jasper, alltså kunde inte tänkt på det tidigare. Så det använder alltså till magi.
gatan är gatan. It bloody worked. It's freaking amazing. Okej, de märker lite väl över. De bara, ja, det fungerade. Inte för att jag inte trodde det skulle det eller något, men... Det, precis som i Skyrim så är det en grej jag inte tycker om i det här spelet. Det är att man liksom bemästrar allting. Man bemästrar liksom magi, bågskytte, svärdskills. Ja, det borde ju liksom vara att man liksom bemästrar sig inom ett ämne istället för allt. Det kanske är det enda jag inte gillar med det. Man blir ju en total badass, men liksom... Ja. Va? Varför ska vi stoppa Logan? Fast förstås, han var inte så snäll mot mig. Och de som inte är snäll mot mig, ni kanske inte vet det, men de som inte är snäll mot mig, de får betala. Här ska jag höja. Kanske, oh. Ah, mass, det ska vara högre. Albion needs nothing less than a revolution. Vad fan? Det är inte riktigt vad jag gör, men... Hellre vill jag använda... Liksom, jag gillar inte magi så där värst mycket, liksom, så... Vi kör tills vi hittar... När vi väl hittar ett svärd eller någonting, då får vi använda det istället för lite coolare, enligt mig. Finns det inga items här? The fuck is this? Oh, I don't have the key. Well, that's too bad. I guess I'll have to find one. Och bara som ni vet, alltså jag kommer inte explora så där värst mycket. Bara som ni vet, så förvänta er inte att jag gör det. Jag ska mest fokusera på... Oh. Fan, jävla fladdermöss, ni kan fan gå och ta er. Jag är seriös. Hur många fladdermöss är det alltså? Lagom mycket precision också. Liksom. Och hunden som han har med sig, den kan faktiskt hitta gömda items åt den. Så den fungerar liksom som en karta lite. Eww. Läskig musik. Vet inte om ni hör den, men... Så vi är alltså under industriområdet. Det kan ju inte lukta så gott. Oj, vilka fina lysen. Vem har liksom... Ah, ja. Oj. Kolla här, om man håller in den så blir man den starkare. Förlåt att jag liksom ignorerar vad du sa, men ja, så får det bli ibland. Oj, oj, oj. Vilket coolt rum.
Varför? What is this place? You know, it must be. It is. Okej, jag kan förklara. Your father's sanctuary. Det här är helt enkelt menyn i spelet. Istället för att det liksom är så här rader så är det liksom rum man går in i. Det tycker jag är ganska coolt faktiskt. Det och här är liksom kartan. Om man går och kollar på den. That's not possible. For Jasper. Well, I grant you it is possible, but it must be a coincidence. Oh, don't be a dolt. Kolla här. Här är liksom karta över världen. What's it called? The Book of Heroes. Extraordinary. Does it tell us how to get out? This really is the most remarkable everything that we could possibly want to know about heroes, and this place is right here in these pages. Hur fort kan han läsa? Okej. Okay. Ska vi göra något eller? This map functions as a traveling mechanism. Simply choose where you want to go and, well, it should take you there. Marvelous. Right. We can use that. Oh, we can. We have plenty of time to explore this place later. Right now, we have a rather large task ahead of us. But I don't even know where to start. Our first stop will be the mountains of Mistpeak. There are people there who would make great allies. They won't offer their allegiance easily, but they despise Logan. And if anyone can persuade them, it's a hero. Persuada det. Det är bra på oss. Nej, men jag liksom ändrar mig lite. Okej, Logan är cool och sådär, men liksom det viktigaste just nu är att jag blir kung. Eller drottning i det här fallet. Då. Ja, så är det. Så, nu kan man alltså fast travela direkt dit, utan att gå. Det är helt fantastiskt. Marvelous, marvelous. Just amazing. Om jag ska säga det själv. Vilket jag gjorde. Ja. The Dwellers Camp. Det var. Jag har glömt hur blodigt kallt det är. Jag har skjutit eld på dig, ta det lugnt. People here call themselves dwellers. They're tough. They're loyal. Dwellers som kallar sig för dwellers. Hate Logan's guts. Hur vågar de? It may not look like much, but this is where the revolution begins. This is what Logan has reduced them to. He's taken control of these mountains and started destroying his forests. I knew they'd have a hard time finding food. No, det ska vara lite elak mot den här personen bara. Oj, kolla, oh, man levlar upp och gör det. Alla ska gnälla, bara, det finns inget att äta, min pappa är borta. The man we need to convince is Sabine. Sabrina, så ska vi alltså övertala. Nej. A princess. It's best if I speak to him alone first. You know, maybe you want to find some new clothes while I talk to Sabine. Something slightly less regal. We don't need this kind of attention. I only have a little bit of gold. Oh, can't be enough. And maybe you can spread what's left among the people. Where can I find us? Oh, don't worry. You'll find someone willing to take that money off you. Now. Jag tvivlar på att jag skulle ge bort pengar till någon. Det. I feel so weak. Jaha. Känn på den du. Oj, alltså hur kan jag levla upp av att göra sådär? Det är lite småroligt när man liksom levlar. Ja, vi kan interakta med det också. Kolla. Level 9 redan. Eller vet inte om det är level 9. Okej. Klädaffären måste vara här någonstans. Här. I have warm clothes.
Jag ville köpa kläder. Har du inga? Jaha, det finns guldmössor, men vad fan du kunde ha sagt till det? Det fanns ju guldmössor förfölja, eller förfölja, följa efter. Anta att vi får gå tillbaka. Jaha! Behöver jag inte köpa? Får jag inte gå förbi? Det är ju skandal! Flytta på dig, jävla kärring. Nu är jag sur. Får jag gå tillbaka hela vägen? Ja. Och här, nu snackar vi. Ja. Okej, nu ska vi alltså gå till menyn och ta på oss kläderna. Included in the sanctuary is a dressing room. Step through and I'll show you. Ja. I've taken the liberty of laying out your clothes on these mannequins, which should serve as convenient storage for any garments you acquire during your travels. Now, why don't you change into your new dweller outfit? Ja. There you are. You look just like a dweller. I hope this new outfit is as comfortable as your royal attire, though I suspect the chances of that are quite low. Ja, det känner jag också. Ser inte så där jävla skönt ut egentligen. Now that you are properly attired, you should return to Sir Walter. It is time to meet this Sabine that we've heard so much about. Ja, nu ska vi till Sabine. Ska vi se här. That's more like it. Han hade ju redan gått in förut. Look, suits you. I've spoken to Sabine, explained everything, and he's, well, I told you he takes some convincing. Ja, han verkar inte vara så på. Out of the way, Boulder, I can't see a thing. So royalty walks into our hall, a princess no less. A princess no less? Oj, du, det är den här killen. What do you think of our hall? Jag gillar den här killen alltså, han är så jävla cool. These mountains have always been ours. Now Logan's taken them and is stripping them of all life. Oh, förlåt. We're ready to go to war. But why should we follow Logan's kin? You can trust me. You have my word. We don't take much stock in words from these parts. We're simple folk. Ain't that right, Boulder? Then what do you want? Proof. First, prove you are truly, as Walter claims, a hero. This is easily done. There's a secret chamber beneath the town of Brightwall, built by your own father. Only heroes can survive its trials and reach the relics within. Okay. Bring me one of these ancient objects and I will believe you. Second, prove you are a warrior worthy of leading us into battle. You can do this by slaying the mercenaries. Låter mer som att han bara vill att vi ska... Kolla, han snickar hans bröst. You are a true leader. Persuade our neighbors in Brightwall to share what food they have with us. Boulder. Oh. Pervers. You cannot eat. You will die. And the dead make poor allies. Is that all? Yep, that's the lot. Off you go then. Good luck. Nice knowing you. Okay. Förvirrad. It's nice to see Sabine. Okay, so det är för en... Här är episoden. Hoppas ni tyckte det var kul, det blev dock lika långt som förra. Men jag ska försöka korta in er om lite. Det blev en minut i alla fall kortare. Kom ihåg att tumma upp den här videon. Det är jättekul om ni gör det. Och prenumerera kan ju inte heller sitta helt fel. Gör det, allt ses senare.